Bakery plays pretty good than Play for each other, you think? Vilma, det blir seger med 2-0 i den här SBHL-premiären mot AIK. Hur summerar du matchen? Jag tycker vi kommer ut ganska svagt. Vi rör inte på fötterna, vi flyttar inte på pucken. Men andra och tredje så spelar vi upp oss och gör 2 mål. Så lyckas hålla det. Känns som att det var en seger som ni fick slita för. Ja, det är många ispåsar inne i omklädningsrummet nu. Många som har gett sitt allt för att vi ska vinna det här. Och att få starta säsongen med en derbyvinst på det här sättet, vad betyder det? Ja, men det är otroligt skönt. Vi spelade mot dem förra veckan och förlorade med 4-0, så det är jätteskönt att få en första match och 3 poäng. Du var inne på det att det var en match som vi växte in i och mittperioden blev ju avgörande. Vad är det som ni talar om inför den andra perioden? Vad är det som korrigeras där? Ja, att vi måste röra på fötterna. Vi måste kommunicera, flytta pucken. Så fort vi flyttar pucken så kommer vi förbi dem och sen är baka. Och nu fortsätter seriespelet rulla på. Ny match redan nästa vecka. Hur kommer dagarna för att inte stressa ut? Mycket sömn och mat. Jag känner redan nu att man inte riktigt är matchvan på den här nivån. Men sen är det bara att träna på det som vi gjorde bra nu. Och försöka förbättra det som vi gjorde mindre bra. Derbyvinst med 2-0 på Hovet. Fan, hur skönt var det här? Jätteskönt. Otroligt skönt att vi lyckas steppa upp från första perioden som jag tycker vi har väldigt svaga insatser. Så ja, skönt att kunna vinna. Om du tittar på matchen över 60 minuter, hur skulle du beskriva den? Jag tycker vi gör en jättestark andra period och det är där vi gör målen också. Så att ja, blandad kompott, men första matchen spelad så det är bara att fortsätta härifrån. Du var inne på dig själv, målskyttet där du bidrog med det andra målet. Vad kan du säga om målet? Östis gör ju en jättebra... Vi läste det spelet och hon kunde ta pucken och jag hade öppet mål. Så att jag är glad att jag satte den. Man blir alltid lite nervös när det är helt öppet mål, men det gick bra. Och där var det 2-0 med inte tredje. Där var känslan att vi fick slita en hel del för att hålla undan. Ja, men precis. Mycket... De försöker dra ut med spelare och vi försöker hålla emot, men det gick bra den här gången. Och få firen för publiken här då, hur efterlängtat var det? Jätteskönt.